Netflix ger oss ännu en överraskning och släpper Natalie Portmans science fiction thriller. Och detta är då Filmentusiastkanalens recension på Annihilation. Innan vi börjar får ni inte glömma att gilla videon och prenumerera på Filmentusiastkanalen på YouTube och på Facebook. Med detta ur mitt system så kör vi igång med recensionen av filmen. Annihilation är regisserad av Alex Garland. Han gjorde tidigare science fiction-filmen Ex Machina med Alicia Vikander. Och nu är det dags för ännu en science fiction-rulle. Så Annihilation då kretsar kring Natalie Portmans karaktär Lena som förlorar sin man Poe Dameron från Star Wars-filmerna i någon form av olycka. Mer än så får hon inte veta, utan hon beger sig till hans senast kända position för att få ett svar på vad som har hänt hennes man. Så Padme Amidala, aka Lena, försöker då leta efter Poe Dameron och kommer i samband med sökandet kontakt med något utomjordiskt fenomen kallat The Shimmer. Hon bestämmer sig för att söka efter sin förlorade man inne i The Shimmer, eller fenomenet. Tillsammans med ett riktigt härligt dream team av vetenskapskvinnor, måste jag säga. Jennifer Lason Lee spelar Dr. Ventress. Gina Rodriguez spelar en biffig latinamerikansk kvinna vid namn Anya. Valkyrie från Thor Ragnarök spelar Josie Radek. Och sist, men absolut inte minst, spelar, hör och häpna, Tuva Novotny med i den här filmen. Allas våran smala Sussi, eller skilda värda Nora, är med i den här filmen och spelar en vetenskapskvinna vid namn Cass Shepard. Så detta dream team då, bestående av Padme, Valkyria och Tuva och gänget, ger sig ut på en livsfarlig expedition för att hitta svar varför fenomenet verkar sakta men säkert sprida sig till resten av planeten, medan då Lena letar samtidigt efter svar om sin försvunne man Poe Dameron. Filmen i sig, den är väldigt vacker, många scener, och atmosfären är väldigt otäck och främmande. Flertal gånger får man se stötande och väldigt äckliga saker hända inne i The Shimmer. Och slutet av filmen ger en ganska rejäl mindfuck, kan jag säga. Jag låg länge kvar i sängen efter läggdags och funderade på vad jag faktiskt hade sett och vad jag varit med om och se. Man får inga konkreta svar i slutet eller vad som har orsakat allt och sånt där saker, utan det är en typisk egen uppfattningfilm. Mer än så vill jag inte säga, så man kan tolka lite på lite olika sätt hur filmen slutar. Skådespelet är inget fel på alls. Alla gör ett bra och stabilt jobb. Extra cred får Natalie Portman som gör Lena väldigt bra. Sedan måste vi ju prisa Tuva Novotny såklart. Hon är ju svenska och är med i filmen. Så woo, go Sweden! Så hon gör ett bra jobb där också. Mitt slutbetyg då på den här filmen hamnar på en svag 4 av 5. Den är atmosfärisk, skrämmande och samtidigt vacker på samma gång. Hade mer att önska när det kommer till handlingen, och den är väldigt, har en väldigt långsam första akt. Samt att jag har lite problem med slutet och vad som händer i just den slutakten, kan man säga. Mer än så vill jag inte gå in på. Men det är ändå en film att rekommendera för science fiction fans. Så detta är då Filmentusiastkanalens recension på den här filmen Annihilation. Tack för att ni lyssnade. Vi ses mycket snart i nästa saftiga filmrecension. Så tills dess, håll er lugna. Hej då!